I första hand då Patrik Ståhl som ställer frågor och det är förhör med Karin Thorén, det åberopat av Patrik Ståhl som inleder. Varsågod, ställ frågor. Du har genom en boende, vårdnad och umgängesutredning 2017-07-11 i målet T9289-1 för vårdnadstvisten uttryckt att mina föräldrar inte finns. Vad grundar sig det här påståendet på? Jag kommer inte ihåg att jag har sagt det överhuvudtaget. Du har skrivit det i en inlaga till tingsrätten. När det uppkommer sådana här information, på vilket sätt kontrollerar du sådana uppgifter i dina utredningar? Alltså, jag vet inte, den utredning som du syftar på nu så var ju jag medhandläggare. Det var Thea som var huvudansvarig för den. Så det är hon som har i stort sett skrivit den utredningen. Jag kommer inte ihåg just den här uppgiften om att dina föräldrar inte finns. För vad jag kommer ihåg så ringde du upp på ett möte. Ja, men ni skrev ju att det var någon skillnad i ljudupptagningen. Att det var någon, att de som pratade i högtalartelefonen inte var min pappa. Ni gjorde ju en sån antydan och du står ju med som medförfattare till det här dokumentet. Nu skulle jag faktiskt vilja bryta in. Nu påstås det saker som inte står skrivet. Inspelningen, varsågod. Där gör ni någon validering mellan det som Julie har spelat upp för er. Och mina föräldrar som var på högtalartelefon. Och sen skrev ni den där texten. På vilket sätt kontrollerar ni? Har ni ringt till mina föräldrar och kontrollerat om det var dem? Nej, det har vi inte gjort. Nej. Så ni gör ingen bakgrundscheck? Det där är alltså taget bara på känsla att Julia har en större tilltrohet. Och så har ni skrivit det där. Nej, jag tänker att det enda vi har skrivit är väl att vi uppfattar det som en annan person. Alltså vid de här olika telefonsamtalen. Men det är ju väldigt länge sedan. Det här är för 4 år sedan. Jo, men du har ju följt det här ärendet. Du satt ju till och med, har vi ju då på film. När vi har det här samtalet, vad heter det, uppstartssamtalet. Så du har ju följt hela processen. Du bär ju med dig vissa saker från tidigare utredningar, eller hur? Du har väl inte liksom tappat minnet däremellan? Och vad är frågan då? Ja, frågan är ju då, minns du den här aktuella händelsen med uppspelningen? Alltså att du spelade upp, att du ringde upp dina föräldrar även när vi pratade med dig, det minns jag. Ja. Minns du att Julia spelade upp någonting? Inte jättetydligt, men när jag läser det så kommer jag ihåg det att hon spelade upp något när vi var på hembesök. Informerade hon om att det här samtalet var 59 minuter långt? Det kommer jag inte ihåg. Nej. Det som har framkommit nu, det är 2 olika versioner av det här. Jag har ju själv inte hört hela samtalet. Men det finns alltså 2 olika versioner av det här. Där en påstår att det är förvanskat och de säger att det är förkortat. Jag vet ingenting. Så man ska vara försiktig när man skriver sånt där i sådana här dokument. Du påstår att jag lider av en psykisk ohälsa i hela den här utredningen. Och det står, vilken handling är det bara som du... Det är fortfarande i hela den där utredningen. Ni framför liksom en olämplighet till att jag överhuvudtaget ska vara i närheten av barn. Ni gör en antydan i hela den slutsatsen. Vänta, vi stannar där. Stanna först. Varsågod och ställ fråga. Du har ju varit med hela vägen. Sen den första boendevårdnadsutredningen och den slutsatsen ni kom fram till 2017-07-11. Kan du läsa upp den för rätten? Nej, men du får ställa frågor. Ja, kan du besvara vad ni kom fram till? I vilken del? Okej, då tar jag. Du kom fram till att ingen vårdnad skulle regleras. Inget umgänge skulle regleras. Ingenting. Att Julia skulle fortsätta ensam vårdnad och att det inte skulle regleras något umgänge. Ja, ja, och han skulle ha sitt stadigvarande boende hemma hos Julia. Ja. Ja. Så du har varit med och skrivit det till rätten, gett den information till rätten. Nu så dyker du upp och handlägger vårdnad eller umgängestillfället.
Tycker att det är lämpligt att du deltar i den när du så starkt har varit med och tagit ställning mot att jag ska få träffa min son? Ja, alltså jag har nog inte tänkt att det är olämpligt, nej. Du har inte ens tänkt att det finns en jävsituation där? Nej. Men du har ju påstått också i den där texten att jag lider av psykisk ohälsa. Så jag är lite intresserad av att veta vilken utbildning du har när det gäller psykiska... Bara så att jag förstår, står det i det här? Nej. Det står inte? Nej, det är bara hennes profession. Hur bra jo, men vad står det där med psykisk ohälsa bara? Ja, det står ju att jag är misstänker. Jag kan läsa vad det står. Det finns oro från utredarens sida gällande faderns psykiska hälsa. Mm, och då är ju frågan där. Mm. Ja. Vilken utbildning har du när det gäller psykiska sjukdomar? Hur menar du då? Ja, för att kunna skriva det där, då måste man kunna se misstankar, man måste kunna ställa diagnoser, man måste ha en utbildning om vad man ska titta efter. Det ger ju en antydan om att det skulle finnas en psykisk ohälsa hos mig. Ja, alltså vi jobbar ju med vårdnadsutredningar. Mm. Och då tittar man ju på liksom risk- och skyddsfaktorer när man gör en bedömning. Mm. Och då är det ju inte helt ovanligt att det finns oro för kanske psykisk ohälsa eller för våld eller för andra saker som framkommer. Och då liksom skriver vi ju om det i bedömningen och liksom resonerar kring det. Men du har ingen utbildning, formell utbildning när det gäller psykiska sjukdomar? Alltså jag har en socionomutbildning. Mm. Ja. Där läser man också om psykisk ohälsa på den utbildningen. Men det är inte så att jag är inte psykolog eller något sånt, om det är det du undrar. Nej, okej. Vad tycker du om lämpligheten att skriva så? Tycker du att det är lämpligt att skriva så? Lämpligt att skriva att vi är oroliga för din psykiska hälsa? Mm. Ja, nu är det här för 4 år sedan och det var ju utifrån det som hände då och hur du agerade och det som hände med umgängesstödet med Sodi och så vidare. Mm. Det fanns oro då. Det hände ju ingenting med Sodi mer än att hon ljög så du bara skrek om det. Mm. Men, ja, vi fortsätter här. Ja, I utredningen framgår det att Julia har spelat upp ljudinspelningen i ett samtal. Har Julia berättat om ljudinspelningen var manipulerad eller klippt? Pratar du om samma ljudinspelning nu? Ja, nej, jag vet inte. Hon informerade inte om det. Nej. I din utredning står det att Patrik ringde upp. Ja, det har vi tagit. Du uppger att du har varit i kontakt med Åsa Svensson på BVC. Ja. Vet Åsa på BVC att den här ljudupptagningen skulle kunna vara manipulerad? Alltså det har jag ingen aning om. Jag tror att det var Thea som pratade med Åsa. Okay. Jag kommer inte ihåg att jag har gjort det. Det här är genomgående uppgifter från den förra vårdnadsutredningen. Men det ligger till grund till trovärdigheten för att varför hon överhuvudtaget ska vara inblandad i det här. Ja. Mm. Då kan jag informera dig om att Julia och jag var ensamma på BVC. Ja. Det framgår inte i din utsago. Nu måste jag inte... I utredningen förordar du förslaget till beslut att Julia ska vara ensam vårdnadshavare. Valentin ska bo hos Julia och inget umgänge ska redovisas i domen mellan Valentin och mig. Jag uppfattade som att du har tagit en stark ställning i ärendet redan 2017. Är det lämpligt att du som myndighetsutövare sitter med på uppstartsmöte i Upplands Väsby gällande umgänge? Den har vi väl... den frågan har ju ställts. Det är väldigt viktigt. När du fick uppgiften ifrån Julia att hon inte hade tid till att vara med, delta på det här umgänget. Varför tog det 5 veckor för dig att informera rätten? Tycker du inte att man ska agera skyndsamt när det handlar om barn? Nu pratar du om nutid alltså. Ja, nutid. Augusti 2021. Ja. Ja. Nej, men då var det ju så att vi hade planerat att vi skulle ha en uppstart av umgänget i augusti där. Mm. 2020 eller? 2020, augusti. Och sen så fick jag veta att det inte fungerade på fredagar för Julia. Och då försökte man ju lösa den situationen. Så jag hade ju vissa kontakter. Jag pratade med Julia i telefon. Jag tror att jag pratade med hennes ombud. Jag hade mejlkontakt med ditt ombud som du hade då. Jag gjorde lite saker under de veckorna, men sen så stod det klart att det inte skulle gå med fredagar och då
meddelade det till domstolen. Det tog 5 veckor. Ja, och det, jag tänker inte att det är något ovanligt med umgängesärenden. Det är ju ofta så att det kan vara svårt att få igång, eller det kan vara någon som inte vill och sådana saker. Så att vi försöker ju lösa det först innan vi meddelar domstolen. Men är inte ditt jobb att se till barnets bästa? En fråga då? Ja. Om är det barnet i centrum det viktigaste vi har här i tillvaron? Ditt fokus skulle ju vara att det ska vara säkert för barnet, barnets rättigheter ska tillgodoses och allt det andra. Och då är det kopplat till frågan om tiden då? Ja, okay. Självfallet. Det är en fantastisk tidsrymd ifrån att domstolen fattar ett beslut tills vi kommer till ett uppstartsmöte och sen tills att du får reda på att det inte går att genomföra och vilken lång tid det tar för dig att informera rätten. Ja. Alltså det är ju en tolkningsfråga. Jag uppfattar inte att det kanske var en jättelång tid, för vi försökte göra saker för att lösa situationen under den perioden. Och då tog det 5 veckor och sen meddelade vi domstolen. Kan du berätta lite om de här lösningarna? För jag har aldrig fått hört om vilka lösningsalternativ som har varit uppe på bordet. Nej, men jag menar att jag försökte lösa det med Julia och hennes ombud. Att man kanske kunde, att hon kunde på fredagar som vi hade sagt från början. Så försökte liksom diskutera det med. Det här med att ändra tiden också för umgänget som ni försökte göra med domen. För domen framgick exakt hur många timmar umgänget skulle vara på. Mm. Och vi hör ju då på filmen att det blev 1,5 timme helt plötsligt. Mm. Har du lagstöd för att ändra en dom? Det var ju på grund av att lokalen i Upplands Väsby var bara öppen då. Och det hade ju varit stängt för corona dessutom. Så att det var ju bara den tiden, fredagar, mellan de tidpunkten som de hade öppet. Ja, men då kan man väl fortsätta den där halvtimmen extra utomhus då, i lekparken. Där säger ju ni på filmen att vi måste fråga mamman. Är det Julia som har styrt umgänget? Jag vet inte, är det Julia som har styrt umgänget? I vilket avseende då? I de flesta avseenden. Du måste ju fråga Julia om att vara utomhus. Det framgår på filmen. Vi måste fråga Julia om det. Mm. Och då är frågan... Varför säger du det? Jag tänker att man brukar göra det om det skulle vara en situation där man ska vara, om man har bestämt att man ska vara i lokalen, så brukar man ju då tillfråga den andra föräldern, boendeföräldern, om man tänker att man ska vara någon annanstans eller så. Vem har bestämt att vi ska vara i lokalen? Ja, det är så man gör i umgängesstöd. Nej, så är det inte alls. Solna, de säger att vi är utomhus. Varför kan man inte bara gå till en lekpark? Det kan man göra under coronatid. Det viktigaste måste väl vara att barnet och pappan får träffas. Det är väl A och O. Och frågan är då? Vad är frågan egentligen? Frågan är, varför kan man inte ha dragit igång det här umgänget utomhus? Pang på. Skita i den där lokalen. Ha den stängd då. Spelar roll. Det viktigaste är väl att barnet och pappan får träffas. Ja, och då tänker jag, när man börjar med ett umgängesstöd som där barnet då inte har träffat föräldern på flera år. Han har inte träffat dig sedan han var bebis. Han har ju inget minne av dig. Nej, och anledningen... Låt mig inte svara, så får du ställa frågor. Då tänker jag att det är lämpligt att man är i lokalen först, i alla fall de första gångerna. Och sen om det går bra, så är det klart att man kan vara i en lekpark. Så. Du tänker så? Du tänker inte att barnet kan leka lite i lekparken och så kan pappan komma och introduceras åt andra hållet? Det går inte. Eller? Ja. Inte i det här fallet. Jag tänker att vi skulle börja i lokalen. Ja, okej. Anledningen till att Valentin inte har fått träffa sin pappa på så jäkla lång tid. Vad beror det på, tror du? Ja, alltså att ni har ju processat det här i. Ja, men kan inte de här inlagorna som du har skickat ligga till grund till att det har blivit som det har blivit, eftersom du själv har tagit en stark ställning för att inget umgänge ska ske i din vårdnadsboende umgängesutredning? Ja, men vad hände med den utredningen sen då? Hade ni någon huvudförhandling då 2017? Ja, ni hade ju då skickat in falska uppgifter som domstolen tog till fasta. Och dömde ju då till att ingenting skulle ske, utan de följde ju ert utlåtande. Och frågan är nu? Ja, frågan är om det egentligen kan påverka hennes agerande nu. Att hon har... Ja, fördröjt allt, och varför man inte kunde ha varit utomhus i en lekpark.
överhuvudtaget allting runt det här umgänget, det känns liksom inte som ni har velat tillskapa det. Ni har hittat en massa löjliga ursäkter till varför det inte ska ske. Och vad är frågan? Du får ställa det en gång till. Vad är frågan? Ställa du har kommit fram till att inget umgänge ska ske. Sen ser du mer har du fått uppdraget att genomföra ett umgänge. Och för det här umgänget så har du hittat på en massa förbehåll. Det måste vara under tak. Du behöver 5 veckor på dig att utröna om Julia helt plötsligt ska få tid. Domstolen har beslutat att det var 2 timmar eller 3 timmar och det har sjunkit till 1,5 timme. Det är ett domstolsbeslut. Man kan inte ändra domstolsbeslut. Ändrar du det? Har du verkligen haft avsikt för att ett umgänge ska ske? Har du verkligen verkat och jobbat för det? Ja, jag tycker att det hade varit jättebra om umgänget hade kommit igång som det var planerat i augusti 2020. Okej, vi kommer nog inte vidare med. Varför kan du någonting om barn? Har du någon utbildning om barn, deras funktion, anknytningsteori och annat? Ja, jag har utbildning om det. Ja. Varför tar det så lång tid för er för en inskolning kontra en förskolepedagog som skolar in ett barn på en vecka? Vad är det som skiljer sig? Ja, alltså ett barn som börjar på förskolan är ju... Det är inte riktigt samma sak som en, jag tänker som Valentin då, som inte hade någon relation med dig. Nej, men ett barn har ju sällan några relationer till fröknarna och sina klasskamrater heller när han kommer till förskolan. Ja, nej jag vet inte. Du har inget svar på det? Nej. Det låter ju jättekonstigt. Har du någon gång i ditt yrke kommit i kontakt med Julia? Har du någon gång kommit i kontakt med henne innan det här har börjat? Julia har varit klient på familjerätten. Så jag har ju träffat henne när jag har jobbat på familjerätten. Och vi har träffats då när jag gjorde den här utredningen. Ja, men innan hela processen? Det, nej, aldrig. Du har aldrig stött på namnet Tchaikovska? Inte som jag kan komma ihåg, nej. Okej, du vet att du är under ed nu. Ja. Bra. Har du någon gång i din yrkesutövning kommit i kontakt med Maria? Ja, men det har ju jag redan frågat. I bevisning 18 i vår bevislista. Ja, innan om du ställs fråga anledningen till det så är det nog bra att ta fram en handling så vi vet. Det är den där med handen igen. Eller bilen? Nej, det är en bil. Orange. Ja, okej. Kan vi... Den har du inte. Där tror jag. Det där. Men i den i alla fall så... Då kommer det ett påstående av mig eller min advokat om jäv. Vänta, jag ska bara se vittnen mot det. Det är den här. Få in det. Vi ska bara få in den så att vi vet vilken handling det är. Det är någonting som Thea Kloska har skrivit. Ja, de här två jobbade tillsammans. Okej, okay, så de hon kan svara på den frågan då. Ja, vi ska se. Det ja, vi tar upp den frågan då. Får vi se. Här kommer den på din skärm där. Alltså. Ja, det är framför dig där så tror jag att det ska dyka upp. Ett ögonblick. Där kommer en handling. Den innan där, det var ju just den frågan som jag pratade om, som flämtade till lite snabbt här. Okay. Där vi pratade tidigare om den här texten. Okej, okay. Men nu tar vi den här. Ja, nu tar vi den här. Här så för vi fram en jävsdel. Och här redogör ju ni för att Julias mamma är pensionär. Hon var anställd på kommunen och enligt lönekontoret så var hon anställd på socialförvaltningen. Och frågan är då? Vilken
Hur utreder ni det här? När det kommer upp en förfrågan om jäv, hur hanterar du det? Alltså jag har aldrig utrett någon fråga kring jäv faktiskt. Nej, men, just det här har ju Thea skrivit. Så... Ja, men Thea har inte lärt dig, Tommy har inte lärt dig. Om du skulle få frågan idag, hur skulle du agera då? Kring vad? Kring jäv då? Eller? Ja. Och du får en fråga kring en eventuell jävsituation. Mm. Hur hanterar du den då? Men alltså en jävsituation är ju om man då till exempel känner någon av parterna innan. Ja, ja. Eller att du har träffat henne i något annat avseende. Eller? Ja, och då vet man ju om det. Så då säger man väl det att jag kan inte ta det här ärendet för att jag känner någon av parterna. Det är väl så vi hanterar det. Ja, men för 10-20 minuter sedan sa ju din chef att det flödar ju 300-400 pers igenom er verksamhet. Det är en jäkla personalomsättning, säger han. Det finns inga rutiner då liksom att ni känner så här, okej, vi börjar med att gå till lönekontoret, kollar, har de någonsin varit anställda här i kommunen? Du har inte någon sån här checklista där vi bockar av? Nej, det har vi inte. Nej. Det börjar låta som att ni borde skaffa er det. Nej, men det är ju redan förbi, sa han. Så det är väl ingen idé att vi backar till den texten som andra ser. Men hon har ju sett de texterna. Kan du redogöra för oss här idag vad anknytningsteorin innebär? Och på vilket sätt den främjar den teori det är tänkt att umgänget ska ge? Nej, jag kan inte redogöra för det. Okej. Okay. Jag har kunskap om anknytningsteori, men jag kan inte sitta och hålla ett föredrag om det. Liksom. Nej, men du kan lite kort var gränserna går. Kan man få en anknytning till 2 timmar var 14:e dag? Är det för barnets bästa får du till en anknytning? Är syftet till att pappan och barnet ska kunna lära att känna varandra? Alltså det bästa är ju såklart om man har korta umgängen oftare, givetvis. Okay. Men det är ju inte det som vi... Alltså när vi erbjuder umgängesstöd så är det det som vi har. Liksom. Det är 3 timmar varannan. Ja, jo, men allt det här som vi ägnar oss åt är ju för barnets bästa. Så vi måste väl ha barnets bästa i fokus. Mm. Inte i eran ekonomi. Mm. Hur kommer det sig då att det lämnas in ständigt tjänstutlåtande till domstolarna där det står 2 timmar var 14:e dag? Men mm. Jag tror inte att det här är alltså frågor som... Nej, men det är en fråga som den frågan kan man ju ställa sig. Varför kommer, hur kommer det att det är det som kan erbjudas, så att säga? Sen får hon svara på den frågan efter bästa förstånd. Ja. Nej, men jag kan svara på det. Ja. Det finns ärenden där vi har haft väldigt små bebisar till exempel. Där vi har erbjudit umgängesstöd mer än 3 timmar varannan vecka. Kanske vi har erbjudit 1 timme. 2 gånger i veckan eller något sånt. Det har hänt, men det är inte så ofta. Men, och nu är ju Valentin inte någon bebis längre. Nej, men jag fick ju inte det erbjudandet när jag var bebis. Nej, men då provade vi umgängesstöd i den formen som vi hade liksom då. Mm. Okej. Okay. Kan du redogöra vad BBIC betyder? Barns behov i centrum. Okej, okay. Vad bra. Tycker du att ni det här har genomsyrat handläggningen i Valentins ärende i 4,5 år? Kanske behöver vara lite mer specifikt. Nej, men alltså, har du haft det i bakhuvudet inför det här umgänget som du hade planerat i det här utlåtandet som du lämnade i den tidigare rättsprocessen? Känner du att ni verkligen har tänkt på BBIC och att ni har följt de riktlinjer Socialstyrelsen uppger för Valentins bästa? Ja, alltså nu, den här utredningen, det var ju som sagt 4 år sedan som jag var inblandad i det. Och sen under de här åren har ju inte jag egentligen varit inblandad i ärendet. Utan det är ju nu när det kom ett verkställighetsumgänge med umgängesstöd. Jo, jag blev inblandad. Men igen. Nu har det gått 4,5 år. Ja. Totalt så har jag fått träffa Valentin, säg 10 timmar. Någon gång när han var ett spädbarn. Mm. Tycker du att det är enligt lag? Är det liksom vad Valentin förtjänar? Är det hans rätt? Den frågan går ju inte att svara på. Utan du får vara lite mer specifik. Jo, men då hon har ju ständigt verkat och trasslat för att det här inte ska uppkomma. Att han inte ska få sina rättigheter tillgodosedda. Ja. Och nu får vi höra henne med egna ord. Och då vill vi höra om hon ens har haft en tanke
på att följa riktlinjer. Frågan nu som ställs är om det har funnits ett syfte att följa riktlinjer. Och ja. Vilka riktlinjer är det mer specifikt som du vill peka på så att vittnet förstår? BBIC. Alla kan, BBIC. Kan googla på det. Det kommer första som dyker upp är Socialstyrelsens riktlinjer. Ja. Och då vill du särskilt peka på? Det är det som ska gälla. Barnets bästa i centrum. Mm. Har ni överhuvudtaget haft Valentins bästa i centrum under de här 4,5 åren på alla olika sätt som ni har varit inblandade? Det är en ja eller nej fråga. Har du haft det eller har du inte haft det? Alltså jag, när vi har gjort den här utredningen som vi gjorde för 4 år sedan, då vi har alltid, tänker alltid utifrån barnets bästa när vi gör våra bedömningar. Okay. Så då gjorde vi det för 4 år sedan och sen nu så har inte jag gjort någon bedömning utan då har jag fått ett beslut från domstolen att ni ska göra umgänge med umgängesstöd. Det är ingenting som jag beslutar. Det är domstolen som beslutar det. Okej. Ja. I det här beslutet, då tror ju Johan och Anna och de här andra att ni följer gällande riktlinjer för hur det ska genomföras. Och det är styrt av Socialstyrelsens riktlinjer. Tycker du och anser du att du uppfyller dem? Alltså vad specifikt riktlinjerna ja. Menar du? Ja, det är allt som står där. Det är en stycklista på hur det ska genomföras, vem som ska meddelas, hur nämnden ska informeras, vad som krävs, hur många personer som ska delta. Om det ska delta fler än en, då är det en speciell procedur. Har du följt det? Jag kan inte svara på det faktiskt, om vi har följt det. Exakt. Det är väldigt svårt. På videon så hör man ju tydligt när ni säger att det där bryr vi oss inte om. Ja, men, det blir svårt. Du får nog ställa frågan lite så att lite förstår vad du frågar om. Det finns en video. Ja, det finns en video. Ja, och, där menar du? Där framförs du ett antal saker från Jo Haug, eller vad heter hon? Helene. Haugen. Helene Haugen. Kring vad bara så att vi vet det? Kring förhållningsregler? Ja. För uppgifter? Genomförandet av det. Och ja. då läses det upp, eller jag har memorerat upp vissa punkter i den här dokumentationen som kommer från Socialstyrelsen. Och då får jag svaret, det där bryr vi oss inte om. Vem säger det? Haugen. Okay. Har du gett information eller riktlinjer eller uppdrag till Haugen? Hur det här ska genomföras? Nej, jag har inte gett några instruktioner till Helena. Utan hon håller ju i det mötet och berättar om de rutiner och riktlinjer som de har i den lokalen som de har umgänge. Så det är Upplands Väsbys regler som gäller. Det är inte ni som har infört era egna regler. Precis. Okay. Mm. Det här avtalet som ska skrivas på. Mm. Har du författat det? Nej. Det är också en produkt ifrån Upplands Väsby. Ja. Okej, okay, bra. Den här manipulerade uppspelningen som Julia har sprungit med. Har du skickat den vid att befordra den till någon? Det är en uppspelning av... vad handlar den upp? Du säger att det är manipulerad. Det är den där hon har spelat upp efter ett samtal med mina föräldrar. Alltså den har inte jag fått, eller jag tror inte att vi har fått den in till familjen. Men du har inte spridit den på något sätt? Nej. Den här vårdnadsutredningen som du har framför dig, ja. Har du spridit den någonstans? Nej, varför skulle jag göra det? Jag vet inte, jag har suttit hos min arbetsgivare och fått de här två sakerna framslängda framför mig som har gjort att jag har blivit uppsagd från mitt arbete. Okej, okay, men jag... I och med att det stod också att det är en antydning om psykisk ohälsa, man får inte ha... En antydning av en psykisk ohälsa. Men hon har svarat nej på den frågan. Hon har inte spridit den. Nej, bra. Då har jag inga mer frågor till henne. Då ska vi höra om Maria Eriksson har några frågor. Mm. Ja, men jag tänkte börja. Du frågade. Ja. Om man inte hade haft en rättegång efter den första utredningen. Precis. Och det hade man inte. För Patrik drog tillbaka talan i det målet som hette T96-36-16. Precis veckorna för huvudförhandlingen. Och det vet domstolen, men det vet kanske inte du. Ja, precis. Mm. Jag måste få bemöta det. Du ska få ställa en fråga. Så. Ja, jag tänkte fråga dig. Hur länge har du jobbat med familjerättsfrågor?
I 5 år. När man jobbar inom socialförvaltningen, hur mycket kontakter har man då med andra yrkeskategorier? Jobbar till exempel fysioterapeuter tillsammans med er på socialförvaltningen? Nej. Man jobbar i äldrevården. Är de kollegor med er? Nej, det är de inte. Nej. Men de kan vara avlönade av samma kommun och finnas på lönelister i kommunen? Ja, möjligtvis. Ja. Ja. Vårdbiträden då? Brukar det vara era kollegor? Nej, alltså familjerätten sitter ju i ett hus där socialförvaltningen är, och där finns ju liksom barn- och ungdomsenheten, försörjningsstöd, vuxenenheten och vi i princip. Ja, okay. Så det är vi. Okay. Ja. En fråga kvar. Den här, eller avtalet, jo det är ett avtal mellan umgängesstödjare, familjesekreterare och föräldrar om man ska ha ett umgängesstöd. Vet du om Patrik skrev under det någon gång, det som upplöstes i anfället? Alltså han skrev inte under det på mötet, men han fick det hem, skicka, eller tog med sig det hem för han ville läsa det. Och jag tror att han skrev under det och skickade tillbaka till Helena. Men jag är inte helt hundra på det, men jag tror det. Ja. Vet du hur, vilken rapport har kommit ifrån Upplands Väsby senare vad det gäller om de kan bistå med umgänge nu framöver? Nu framöver vet jag inte om de kan bistå. Nej, du har inte läst den rapporten från dem? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Då har jag inga frågor. Tack, då är förhöret avslutat.